säga att jag fick fan lite panik nu också. Oh. Micke? Jag måste upp nu! Åh, fy fan! Vad är det egentligen som har skett Fredrik nere i grotta? Kommer Filip och krävlen här att hjälpa sin kompanjon? Och vem är den mystiska mannen i uppförsluta? Svaren kommer efter passeringen.